Hej, det är Kristoffer. Jag ska snart dra igång veckans avsnitt. Först ska jag säga att Värvet sponsras av Kia och jag är inne på kia.com just nu. En av världens bästa webbadresser. Där kan jag alltså läsa att när man köper en ny Kia, då får man Sveriges längsta nybilsgaranti från fabrik, hela 7 år. Det ger ett tryggt bilägande och ett fantastiskt andrahandsvärde på bilen i fråga. Och nu har Kia en sommarkampanj som går ut på att man dessutom får 3 års fri service på många av Kias fantastiska bilmodeller. Till råga på allt jättefina privatleasing-erbjudanden på det. Så gå in på kia.com, den här fantastiska urlen, kia.com, det blir inte enklare än så, och läs mer om det här. Oj, kan man få en Kia Sportage för 3 500 i månaden? Inte ens det, 3 485. Wow. Tack Kia! Kollar jag backspegeln idag så har jag väl... Alltså jag hade inget val. Det var ju musik som skulle bli mitt liv. Värvet. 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 Hej och välkommen till Värvet, avsnitt 183. Jag heter Kristoffer Triumf och jag ska snart prata mer om dagens Värvet. Men först vill jag bara nämna 2 andra grejer. 1. Den 10 juli, ja det är väldigt snart, är det premiär för Verket. Det är en podcastinspelning inför publik. Och det börjar med att jag möter Åsne Sejerstad och pratar om boken En av oss, en berättelse om Norge. Och så fortsätter det varje onsdag och fredag till och med den 24 juli. Och det här äger rum på Kalkladan på Bungenäs, norra Gotland. Jag har ett husband bestående av Tobias Fröberg med eventuella gäster. Och du kan läsa mer om det här på värvet.se. Det vore superkul om du kom. Det blir spännande och bra, vågar jag lova. Men har du inte vägarna förbi så blir det podcast av det här experimentet under hösten också. Det kommer liksom att spridas ut 1 i månaden eller någonting sånt där. Så att alla kan höra det förr eller senare. Men som sagt, Bungenäs 10 till 24 juli. Läs mer på värvet.se. 2. I torsdags spelade jag in en av de roligaste intervjuer jag har gjort. Det var Noel Gallagher till Värvet International. Och det var så härligt att jag inte kan vänta med att få ut den. Så den kommer redan den 15 juli. Och då vill jag påminna dig om att prenumerera på Värvet International i din poddapp. Kanske Acast, jag hoppas det. Så missar du inte någonting, så gör det. Värvet International, bra grejer helt enkelt. Så, till dagens gäst. Daniel Gabriel Alessandro Saucedo Gröchowski. Lite osäker på uttalet där. Han är kanske mer känd som Danny Saucedo också. Danny föddes för drygt 29 år sedan och är uppvuxen på Östermalm i Stockholm. Och för nästan 10 år sedan så slog han igenom i Idol. På den tiden var Klabbe och Kirsti Tomita med i juryn. Och sen har han gjort succé i några år med bandet EMD och har som soloartist också lyckats mycket väl. Han har varit med 3 gånger i Melodifestivalen, dels med EMD och så solo med In the Club och Amazing. 2 låtar som har gått varm på de senaste årens barnkalas här hemma. Utöver det har Danny släppt 3 album och säkert 20 singlar. Och under senare år har han och Molly Sandén, som också har varit med i Värvet, kolla gärna in det, utgjort ett av Sveriges kanske främsta powerpar eller vad man säger. De har ett enormt följe tillsammans på sociala medier och det där ska vi prata om. Samt hans tid i Los Angeles. Ja, vi pratar om Molly också och jag vill bara att du ska veta vem hon är så att det inte känns konstigt när det bara nämns ett namn. Så. Det och mycket mer kommer vi att avhandla, så vi kör väl bara. Från ateljén i Vällingby i slutet av maj 2015. Nej, jag bara skojar. 2015. Danny Saucedo. Du föddes du 3 dagar innan Palme dog? Ja, det stämmer. 86 alltså. Du är fisk, det är jag med. Härligt. Bryr du dig om att du är fisk? Jag tror det. Ja. På vilket sätt? Jag vet inte om det är för att folk har talat om det för mig att vi fiskar är känslomänniskor. Som jag är känslomänniska. Att det blir liksom
självutsagd profetia, eller vad man säger. Självuppfyllande profetia. Självuppfyllande, precis, tack. Men när jag träffar andra fiskar så blir jag lite så här, vad kul. Då har vi något gemensamt. Ja. Jag vet inte om det är bara sjukt eller om det faktiskt stämmer. Nej, jag vet inte heller. Alltså jag tänker ändå att jag har så svårt att tänka mig att det spelar någon roll. Men det är ju, visst, vi har någonting gemensamt. Ja, det har vi. Ja. Du är född 86, uppvuxen, har alltid bott på Söder eller? Ja. Eller du föddes på Sös och uppvuxen på Bondegatan. Min mamma och brorsan. Och sen så har jag, när jag blev 20 så flyttade jag runt liksom i lite lägenheter och bott på olika ställen på Söder. Och sen bodde jag och Molly ett tag i LA, men annars så har jag alltid varit en söderkis liksom. Jag har aldrig haft någon med så många namn som du. Kan du ge mig ditt fullständiga namn? Jag heter då Daniel Gabriel Alessandro Saucedo Grzechowski. Det är ju supermånga namn. Dina föräldrar kommer från 2 olika länder. Yes. Intressant. Mamma är från Bolivia. Pappa är polack. Och pappa är polack. Stackars lilla stack. Ja, nästan. Ja. Jag fick inte... Om man vänder på det och säger pappa polack och mamma bolivian, då får man ju där stackars lilla någonting, barn. Man kan ju rimma på barn då, bolivian, barn och så. Ja. Och det har du upplevt? Alltså att folk har gjort? Nej, inte mobbat mig alls faktiskt. Jag har aldrig upplevt så mycket mobbning. Det är så lustigt med dig för att du är ju, det är ingen som fattar att du är 100% liksom invandrare. Nej, jag vet. Även andra generationens blir det. Ja, det är exakt. Första. Men jag hade ganska länge ett problem med att jag kände mig missförstådd. Jag ville gärna tillhöra mer mina invandrarvänner än mina svenska vänner. Och var lite så här, vem är jag? Fattar inte alla att jag är så här, jag känner mig som en invandrare. Jag är mer, det var det där vi och dem-grejen då. Som jag kände att jag var splittrad i. Jag ser ut som en Kalles Kaviar-svenne liksom. Men känner mig som en invandrare. Jag är uppvuxen med en svartskallig mamma och en svartskallig farsa liksom. När jag väl träffar honom. Idag har vi svinbra kontakt, jag och min pappa. Men under min uppväxt så var han liksom borta hela tiden. Jobba och stack iväg. De var skilda. Vi umgicks inte liksom. Och för mig var det bara svårt att hitta ett sammanhang. Jag kom hem till polare och folk har, jag vet alltså, i Sverige så är folk svenskar. Men jag ansågs ju för dem att vara svensk. Men jag kände inte igen någonting av det de gjorde. Kolla på nyheterna var en grej som nyckelfarsor gjorde hemma hos mina polare. De skulle käka mat och då fick jag sitta kvar i rummet. Den här konstiga grejen. Ledsen att höra att du är ändå 12 år yngre än jag. Men du känner igen det, eller hur? Ja, du vet såhär, vi ska bara gå och äta, jag kommer snart. Så fick man sitta kvar och leka med leksakerna själv. Så. Jag fick i alla fall uppleva det här märkliga. Och midsommar var ju någonting som jag fick reda på när jag var typ 14. Jag bara, gör ni det här varje år? Är det sant? Och dansa runt en stång. Jag vet att jag har sett de här stångerna stå och liksom fladdra uppe på Skansen, men jag har aldrig riktigt fattat vad de är till för. För mamma berättade aldrig för mig. Och inte farsan heller. Och de brydde sig inte heller. Och svensk musik var liksom inte riktigt någonting som strömmade genom våra högtalare heller. Så att jag ser ut att vara väldigt svensk. Och idag kanske beter jag mig, vad nu svensk är för något. Det vet inte jag heller. Men jag förstod att jag blir uppfattad på ett sätt som jag egentligen kanske inte är. På grund av mitt utseende. Så länge var jag så här, jag önskar att jag såg mer ut som mamma. Hade mer mörkt hår, bruna ögon. Hade lite mer den här olivhuden. Vilka svaga gener hon måste ha haft. Ja, otroligt. Ja. Och nu i hennes släkt så finns det en massa spanska och franska gener. Liksom. Okay. Sen finns det väl, hennes pappa var bolivian och hennes mamma var halv bolivian, halv spanjorska. Så det kom väl så här lite europeiska drag därifrån också. Men min pappa var väldigt dominant i sina gener. Det är intressant det där. Jag hörde någon gång att de adoptivbarn som har knivigast i sin uppväxt är de som kommer från, nu generaliserar jag något så jävla grovt. Jag hoppas att ingen tar illa vid sig. Men alltså som kommer från öststater. Därför att man ser exakt likadan ut som vi, inom citationstecken. Men att man inte känner sig. Nej, men det är en inre strid. För det blir ganska som för dig, uppenbart om så här, jag sitter här och är mörkhyad men
Ja, men då jag köper det, jag förstår. Okej, dina föräldrar är inte från Sverige. Ja, okej. Då kan man placera, eller vi människor placerar ju människor i fack hela tiden för att liksom organisera. Det är som en fantastisk dator vi har här uppe som jobbar medvetet och omedvetet liksom. Men det blir ju konstigt för en grabb. Folk sa väldigt ofta till mig att de trodde att jag var typ från Gävle eller från Sundsvall, för att jag hade lite mina, vad säger man, när man lägger betoningen på ordet. Ja. De kommer lite här och där, för att jag härmar min mamma som, hon pratar ju så här. Och den svenskan är annorlunda. Och det kunde jag ta till mig utan att liksom låta som att jag bröt på spanska. De bara, var kommer du ifrån? Jag bara, jag är från Södermalm. Men det gick inte riktigt fram. Så att jag vet att jag har varit annorlunda. Men det har inte tagit någon större... Alltså det har inte stört mig. Men jag har varit medveten om att jag är en annan katt liksom. Men du pratar spanska? Ja, det gör jag. Hur är det med polskan då? Den är väldigt svår. Okay. Det är ett väldigt svårt språk. Jag var i Polen väldigt mycket för några år sedan och spelade musik. Och hade en ganska schysst karriär där borta. Som, jag ville inte fortsätta där. Men hur som helst så, polskan var någonting som inte fastnade på mig. Medan spanska, franska, italienska, till och med portugisiska som är svårt. Jag har lättare att förstå de latinska språken än de här germanska och kanske mer öst. Ja, det är jäkligt svårt. Det låter väl i och för sig rimligt om du är uppvuxen med att höra spanska hela tiden, eller? Polska låter otroligt familjärt när jag hör det. Och jag kan typ fatta sammanhang, vad de pratar om. Men det är jäkla bara det brottas i käften. Det är så här, det är så svårt. Men så sa jag något jättedumt. Det sa någonting så här, du är så dum så att en anka kan sparka dig. Okay. Det är så här ordramsor. Men det är så konstigt för det är olika ord som låter exakt likadant. En bokstav ch och sjö är två helt olika. Men för oss spelar det ingen roll. Jag förstår. Hur träffades dina föräldrar, vet du det? Jag brukar önska att de träffades på SFI liksom. Det skulle ha varit en gullig historia. Men de träffades faktiskt på Stockholms stadsbibliotek. Mamma gick runt och letade efter någon bok. Och jag tror att pappa gick runt och letade efter något lexikon. Och så såg han henne och raggade på henne mellan bokhyllorna. Och så gick han fram till henne och frågade: Can I take you to restoration? Och mamma kunde mycket mer engelska än pappa och tänkte jag ska inte skämma ut honom och jag ska tacka ja till den här restaureringen som han erbjuder. Så gick de och käkade, gick på bio, såg någon jättevåldsam film som mamma inte tyckte om. Och sen vart de ihop. Wow, good call av pappa. Snyggt jobbat, får man säga. Verkligen. Men det höll inte? Det höll inte. De var ihop i kanske 2-3 år. Ja. Tills de fick mig och sen brorsan. Min storbrorsan och sen mig och sen sprack det väl. Vad jobbade de med? Eller vad jobbade? Pappa kör taxi. Han är elektriker och så här, datakille egentligen från Polen. Men kommer man till Sverige som invandrare, du vet ju hur det funkar. Det är svårt. Det är först språket och sen ska man lära sig. Och sen tekniken går så fort så att det är inte aktuellt längre. Så att han fastnade med buss och taxi och han kör fortfarande. Han körde idag, fick ett MMS från en polare som åkte med honom i morse. Okay. Han är råskön. Mamma är i Bolivia just nu. Hon kommer hem om en månad och har varit borta ett år. Så jag saknar henne otroligt mycket. Och hon är där och löser massa familjeangelägenheter. Och vi har lite mark där borta som hon skulle vilja sälja av. Och bara komma hem hit och vara med mig och brorsan. 1 år för att sälja lite mark, det låter... Ja, hon var där borta för 10 eller 15 år sedan och gjorde samma sak igen. Och försökte liksom kränga av. Men det är ganska, jag vet inte... väldigt mycket mark, men det är väldigt oattraktiv mark tror jag. Det är så här stenigt och jag vet inte vem som skulle vara intresserad av det. Och hon vill bara bli av med det, så att jag tror att det kräver henne. Spontant jag tycker det låter skithärligt att äga lite stenmark i Bolivia. I Bolivia, det är bara hugga. Har du varit där? Men jag var där 2000 var jag. Så det är några år sedan. Är det enda gången? Ja, egentligen som vid medvetande. Jag var där som 1-åring också. Men jag var där när jag var 14. Fick min första fylla där.
Började äta kött i Bolivia. Aha, det hade du inte gjort fram till Nej, jag var vegetarian fram tills dess. Det finns liksom ingen vegetariankultur. Vegetarisk kultur finns inte i Bolivia. Beställer en sallad så är den torr och tråkig. Så är det någon trött oliver på liksom. Det är som på vägkrog. Ja, exakt. Och då tänkte jag var där en hel sommar, så tänkte jag, men fan, jag testar kött. Så började jag fick amöba av en streethamburgare som jag tryckte i mig. Men ändå så kom jag hem och fortsatte käka kött. Vad står du där idag då? Jo, nu är jag vegetarian igen. Okej. Sen 1 år tillbaka, exakt. Hur funkar det med all din träning och det? Det funkar bra. Det enda jag märker är väl att jag inte har... När jag gymmar så har jag inte samma tryck i musklerna. Jag får i mig den proteinen jag behöver, absolut. Men alltså, övergången från att äta kött till att bli vegetarian innebar på grund av okunskap väldigt mycket kolhydrater. Så från att ha ätit en ganska köttprotein och kolhydratsfattig kost så blev det otroligt mycket kolhydrater i form av potatis och bönor och ostar. Så att jag bara exploderade i vikt i höstas. Okay. Och det var jättehärligt. Jag hade liksom inte sett hur gosig jag kunde bli i kroppen. Liksom. Och jag var ganska juicy och härlig. Liksom. Så jag gick runt och frös inte ett dugg i höstas. Nej, okej. Skithärligt. Men har du gått ner det igen? Jag har gått ner lite grann, men jag har fortfarande lite mjukhet runt magen. Jag trivs med det faktiskt. Jag behöver inte gå runt och så här stenhård hela tiden. Men jag fick för mig när jag var tonåring. Och din mamma, alltså har hon ett jobb? Kommer vi fram till det? Nej, inte nu. Hon är sjukskriven. Fick en propp i ögat. Oj, det låter Ja, det var ganska osoft. Och hon åkte på en cancer också när vi var små. Men kurerade sig själv med alternativ medicin från Tyskland med, jag vet inte om det var sockerpiller, eller om det var allt möjligt. Men hon fixade det. Hon fick någon ganska oskön cancer faktiskt. Och hon vill aldrig prata om det heller. Så att hon blir säkert svinsur om man hör det här. Men vi får hoppas att hon inte lyssnar. Ja. Men hon fick en cancer, hon kurerade sig själv, fick en propp i ögat. Det klarade hon sig också ifrån. Men nu är hon sjukskriven. Hon har varit lärarinna i massa år. Så hon är en väldigt fin, kärleksfull liten dam. Jag förstår. Hur tätt är det mellan din brorsa och dig? Det är 18 månader. Betyder det att ni var tajta när ni växte upp? Ja, vi var väldigt tajta. Och eftersom jag inte hade någon så här fadersfigur så blev han min. Jag liksom sa ifrån mig all ansvar. Och det fick han ta. Och så var jag bara den här lilla självsäkra söta ungen som mamma gullade med. Som alla så småsyskon säkert är lite tryggare än de äldre bröderna eller systrarna. Liksom. Så jag är typiskt lillebrorsa, tror jag. Lite mer fri i mitt sätt att vara. Medan min brorsa är alltså han är så här exemplar. Han är exemplarisk. Han är liksom alla MVG, dubbelexamen, KTH och Handelshögskolan. Han jobbar som investment banker. Han är så här super slick, tight, skjorta, slirre, du vet. Han är hela paketet. Han är lite så här Patrick Bateman i American Psycho utan alla i garderoben då. Men annars så... Vad du vet, ja. Ja, exakt. Jag har kollat, men det hängde ingen. Men han är otroligt så här duktig. Och jag ser upp till honom som fan. Men det var också en sån här grej. Bara för att han var så duktig så blev jag lite obstinat och tänkte, fan, jag ska inte behöva vara duktig. Jag behöver inte vara som han. Vilket jag visste också så här, förväntades av mig. Så att jag blev lite så här, jag ska gå min egna väg. Du har inte direkt blivit någon investment kille? Nej, men jag är rätt duktig på business-tänk också. Fast det är lite, jag är mer street smart än book smart. Han är otroligt book smart. Och street smart, den jäveln. Fan. Vad har ni gemensamt i drag då? Vi är känslomänniskor, bara två. Otroligt känsliga. Du återkommer till det. Vad betyder det? Man tar känslomässigt ansvar för människor. Och sig själv och allt som händer runt omkring. Allt som händer kommer påverka någon känslomässigt. Och det kan jag ta ansvar för. Vilket jag kanske inte borde alla gångerna. Men jag gör det. Och det gör han också. Det är väldigt dåligt i business-sammanhang. Liksom. Om du och jag ska komma fram till någonting så vill inte jag vara elak mot dig. Så att jag går med på dina villkor. Det är ganska dåligt. Han har berättat att ibland så kan han känna sig, fan, jag vill bara vara kompis med dem i rummet. Men så måste man sitta där och vara så onödigt hård och bara, nej, det är 1% för mycket. Du vet. Ja.
Jag förstår. Han är för snäll för den där branschen, eller? Han är jävligt grym på det han gör. Men egentligen så kanske hans hjärta är lite för snällt för den. Jag tror man måste vara lite mer cold-hearted. Men han sköter sitt jobb jävligt bra. Han hjälper mig med all ekonomi också. Så att... Vad bra. Men du är ju på något sätt yrkesmässigt då på den andra. Alltså jag kan inte tänka mig att man kan komma så mycket längre ifrån varandra i det ni gör. Nej. Eller jag kan tänka mig att han har väldigt lite artistiskt, så liksom kreativt. Men sanningen är att han är ju en skicklig pianist. Och alltid när jag skriver låtar så skickar jag det först till honom. Alla demosar. För att han är som jag, otroligt kritisk. Så att jag får chansen att spela upp låtar för mig själv som jag inte har hört än. Förstår du? Som jag har skrivit själv. Så det är fantastiskt att få ha den möjligheten. Där han kommer med bra kritik. Är han lite av en pseudotvilling till dig? Ja, nästan. Det skulle man faktiskt kunna säga. Min mamma uppfostrade oss lite som tvillingar. Klädde oss likadant, vi hade samma frilla. Skulle han på kalas med sina kompisar i sin klass, då tvingades jag med. För att vi skulle liksom ha samma, jag vet sjukt, stackars brorsa. Han fick dras med sin lillebror hela tiden. Men det gjorde oss jävligt, vi slogs ja, gud ja. Vi slogs. Men han var lite fuling, för han hade så här långa naglar som man kunde scratcha mig med. Så här rev mig alltid i öronen. Alltså fula knep, medan jag var så här mer brottig och bumlig. Jag var lite större och han var smal och spinkig. Är det så fortfarande? Nej, idag är faktiskt väldigt lik i kroppsformen. Du växte upp mitt på Söder. Det här är ju då sent 80-tal, tidigt 90-tal som du var barn där. Ja. Hur var den platsen då? Alltså då var ju Södermalm inte närheten av vad Södermalm är idag. Speciellt inte det området där vid Nytorget. Vi fick ju bara leka på innergårdarna. Det var där man hängde. Alla stora innergårdar på Söder. För i parkerna så fanns det ju hur mycket kanyler som helst. Som bara låg utspridda. Det var väldigt mycket alkisar. Blottare fanns en hel del. Jag kommer ihåg, jag kunde se en blottare en gång i veckan. Liksom, någon som stod utanför skolan och bara flashade sig i någon kapp och sen sprang iväg. Det var ett helt annat... konstig ja, det var jättekonstigt då. Och det var lite så här halvknasigt. Men jag upplever det aldrig som farligt. Men det är säkert min naivitet som barn. Men jag gick inte runt och var rädd. Men jag tyckte att det var märkligt. Och det var smutsigt. Det var väldigt mycket fimpar. Jag kommer ihåg, som liten så var jag otroligt miljömedveten. Och det är även idag. Men då var jag så här, jag kunde gå runt och samla på... Jag plockade inte dem, men jag gick runt och skopade med foten alla fimpar. Nästan demonstrativt för att visa folk runt omkring att jag brydde mig. Så jag kunde samla ihop dem till en hög någonstans i något hörn. Säg Bondegatan, Östgötagatan där. För jag bodde där, så kunde folk se att jäklar vad mycket cigarettfimpar det finns som ligger här. Så demonstrativt. För det var jävligt skitigt överallt. Det var smutsigt. Så Söder var inte alls det som Södermalm är idag. Nej. Och Nytan... Det var bara en luffapark liksom. Det var mitt första jobb. Jag var typ 7-8 bast. Stod och sålde frukt där för en livsbutik som fanns bara 10-12 meter därifrån. Precis där Urban Deli ligger nu. Det var mitt postkontor där jag stack iväg och hämtade så här Kalle Anka-tidningar och paket som man så här längtade efter. Sommarlovsmorgon skickade typ någon t-shirt eller någonting. Då gick man dit och hämtade Urban Deli. Sitter folk och suger på musslor idag. Hur var du som person när du var barn? Det låter som att du var ganska rättskaffens med... Ja, jag var en liten busunge alltså. Okay. Det är jag nog idag. Jag är nog ganska lik mig själv. Jag var borta från mig själv ett tag där. Från 20 till 25 så var jag inte riktigt mig själv, tror jag. Det tog en liten detour. Men nu tror jag att jag känner igen mig ganska mycket i hur jag var som liten. Jag var en glad liten sprätt. Gick runt och grubbla en del. Gick runt och sjöng högt för mig själv. Dansa. Var inte så brydd om vad andra tänkte. Jag tror att det är väldigt fint som jag fått av min mamma. Det är att inte vara så brydd om vad andra tycker och tänker om mig. Jag är uppfostrad på ett väldigt... Jag är trygg. Jag fick en trygg uppväxt. Jag fick fina värderingar av min mamma. Det känns ju annars som att det förmodligen inte går att hitta en
Nu kanske jag är fördomsfull, men Söder borde ändå vara den mest nervösa stadsdelen i Sverige. Idag? Ja, när det gäller att man vill passa in. Och... Ja, det är väldigt mycket folk som, ja men så är det nog kanske. Folk som flyttar in och har en bild om vad Söder är och vill passa in i den bilden. Och eftersom den bilden inte existerar egentligen, så finns det inget att anpassa sig efter heller. Så att folk, ja, generaliserar vi här, men många går säkert runt och försöker passa in i någonting som de inte riktigt själva vet vad det är. Ja, så kommer allt det där söderhipster eller... Jag vet inte. Det är en stor blandning av den äldre generationen som faktiskt kommer från Södermalm, som är lite så här, rycka på axlarna. Och så kommer de som är nya, som lär sig att rycka på axlarna, men bryr sig väldigt mycket. Förstår du vad jag menar? Absolut. Men det är en härlig blandning. Jag tycker det är kul. Och det är kul att få se en stadsdel förändras så mycket. Och jag kan tänka mig att det är precis det som kommer hända med typ så här Farsta om typ ett decennium. Jag vet inte, det kommer bara så här växa. Stan växer och det är så jäkla kul. Är det första gången du är i Vällingby? Nej, det här har jag varit för. Okej. Vällingby-dagarna. Ja, precis. Signera skivan med ja, det har EMD. jag. Sen har jag. Ja, det har jag faktiskt. Ja. Sen har jag varit här också själv och signerat och gjort den grejen. Men jag har ju varit här och bara strosat någon gång med morsan, tror jag. Okay. Absolut. Ja. Sjukt ju. Ja. Nej. Vad gjorde ni här? Jag vet inte. Ja. Mamma hittade väl någon klipp någonstans och bara, vi måste gå och köpa den här. Okay. Ja, jag förstår. Var gick du skolan någonstans? För du på sen... Nytorget, på Katarina Södra. Okej, för sen gick du musikklass och sånt? Ja, 1, 2, 3 på Södermalm och sen 4 till 9 på Adolf Fredriks musikklasser. Du sa att du gick och sjöng. Liksom. Har musiken alltid varit i ditt liv? Det har den. Mamma sjöng väldigt mycket med oss när vi var små. Alltid när vi vaknade, när vi skulle käka frulle, innan vi skulle gå och lägga oss. Det var så visor och sång hela tiden. Hon sov med oss här. Och vi låg och sjöng tills vi somnade. Jättemysigt. Så sång var ett sätt för mig att umgås eller att uttrycka sig på bara. Det var väldigt vanligt. Det var inget som var konstigt. Jante fanns inte liksom. Spanska folkvisor? Både på spanska och faktiskt mest på spanska sjöng vi. Så här barnvisor. Okay. Och sen fick vi lyssna på mycket Astrid när vi var små. Kassetter med Astrid Lindgren och Electric Banana Band. Nej, men vi sjöng och musik var en väldigt stor del. Det fanns ett piano hemma, en sån här upright som du har här, som vi satt och plinkade på. Brorsan var väldigt duktig så här, tekniskt och höll på att läsa noter. Och mamma tyckte att jag skulle också börja med det. Så hon satte en fiol i mina händer när jag var 5 år. Och så gick jag och spelade fiol. Och brorsan spelade piano. Mamma jobbade dubbla pass liksom. Hon jobbade på morgonen ute i Eskilstuna. Oj. Ja, så hon pendlade. Det var liksom långt för henne, så hon hann inte lämna oss på dagis. Så då fanns det en gullig tant i huset, Gun Fridner. Och hon var änka till gamla kyrkoheden i Katarina kyrka. Och hon märkte ju att jag och brorsan gick runt och sjöng och nynna och la stämmor på varandra hela tiden. Så att hon tyckte att vi borde sjunga i kör. Så hon ringde körledaren och fixade in oss där. Det var egentligen en lång kö, men hon hade väl någon liten... kunde dra i några trådar där. Så att vi kom in och började sjunga tillsammans. Och där gick jag i 18 år och sjöng. Och jag minns första dagen så satt jag mig bredvid en liten kille med stort rufsigt hår. Han var 1 år yngre än mig, han var 4 och jag var 5. Och än idag är vi bästa vänner. Jonas Nilsson heter han är körledarens son. Vi har gått skola tillsammans hela livet och idag är han ute och turnerar världen med sitt band som heter Dirty Loops. Okej. Vad roligt. Var det så att du kände tidigt att det var någonting som du ville jobba med? Kollar jag backspegeln idag så har jag väl... Alltså jag hade inget val. Det var ju musik som skulle bli mitt liv. För det var sång, det var dans, det var... Naket. Men det var... Mitt liv har kretsat kring musik hela tiden. Och på Adolf Fredrik så hamnade jag i ett sammanhang där många sjöng. Det var inte konstigt att efter skolan sticka iväg och spela fiol eller gå till kören. Medan på Söder då, när jag gick i Katarina Södra, så tyckte folk att det var... Ja, men det var så här, vadå, är du bög eller? För alla skulle ju gå på fotbollsträningen. Jag kommer ihåg att jag tjatade på mamma att jag skulle få börja fotboll för att jag skulle liksom passa in. Men jag tyckte det var så jävla tråkigt. Och det var bara en massa grabbar som sprang ut och sparkade på en boll och någon skrek. Och jag tyckte det var bara så här, det här är bara ruffigt. Jag skiter i det där. Och så skulle jag säkert blivit petad, så det var lika bra att jag hoppade av innan det hände.
Nej, men min mamma satte mig och min bror bara på så här estetiska saker. Vi gick och pluggade franska, vi gick på spanska dagis, vi gick på engelska kindergarten och svenska dagis. Vi gick på fiol, vi gick på dans, piano och kören. Det var hela tiden så här aktiviteter efter. Så jag tror att det är också därifrån kommer mitt driv att hela tiden syssla med någonting. Och min brorsa är också väldigt ambitiös. Så jag tror att mamma la upp en grund för att man ska syssla med saker. Har hon också den sidan liksom? Att vara ambitiös? Eller? Ja, eller det estetiska. Ja, absolut. Hon är konstnär idag. Hon målar fantastiska tavlor. Och min dröm är någon gång att få en utställning med henne och ta upp mitt gamla målande. Liksom. Men hon är konstnär och hon får för sig att hon ska börja plugga språk och köpa böcker och sitter och läser. Och hon fick för sig en riktigt märklig idé att hon skulle lära sig bygga timmerstugor. Och jag bara, men menar du att du ska ut i skogen, hugga ner ved eller stora träd då och göra det man ska göra med dem och liksom klossa ihop dem där? Ja, varför då? För att det är bra och det kan jag lära folk i Bolivia att göra. Och så kan de, jag bara, ja okej. Liksom, hon är bara full av drömmar och det är fantastiskt. Jag vet verkligen att jag har fått mitt estetiska och liksom det här drömmiga ifrån henne. Jag frågar inte för egen räkning, men är hon singel? Ja, det är hon. Hon är jättesingel. Gud. Hon har varit singel hela sitt liv, känns det som. Okay. Hon är super singel. Men det är också intressant med henne. Hon har typ levt i celibat sen jag var 10 bast. Hon hade någon grabb, någon pojke där ett tag, men jag vet inte. Hon är bara helt lagt ner den delen. Och när vi snackar om det så kan hon bara skratta. Bara, jag har slutat med sånt där. Hon är superhärlig. Hon är typ som Yoda. Tänk dig Yoda. Där har du min mamma. Okay. Fast lite mindre grön och skrynklig liksom. Ja, jag förstår. Ja, det låter som en härlig person. Ja, hon är helt fantastisk faktiskt. Har hon Tinder? Hon har inte ens en iPhone. Okej. Klassisk Värvet-fråga, men vem var du i liksom den här Adolf Fredrik? För där är väl alla? Se mig, tänkte jag. Men exakt. Ja, nej, det är inte alla och det är faktiskt härligt. För det hade varit hysteriskt att vara en klass där alla bara, se mig. Jag är mer egentligen nyfiken på vem jag var. Din plats var. Jag var nog den här halvt ettriga snubben som alltid skulle kommentera. Jag satt någonstans i mitten eller längre bak i klassrummet och kommenterade det läraren sa live. Som en kommentator. Otroligt enerverande. Och blev tillsagd väldigt mycket. Var nere hos rektorn en hel del gånger. Jag var så busig, pojksträck. Fan vad jobbig jag var. Men jag var charmig. Och det var det som jag alltid kom undan med. Och mina lärare, oavsett, alltså helt oberoende av varandra i alla skolor jag någonsin varit i, har alltid sagt, du kan om du vill. Men det har väl varit min grej att jag inte velat. Jag har varit lat. Jag gör det jag tycker om. Och så har jag alltid varit. Jag är väldigt barnslig där. Jag följer bara min så här, jaget. Överjaget har jag tryckt bort. Liksom. Det är nu. Jag vill ha glass nu. När ville du någonting ordentligt för första gången då? Jag minns att jag ville få jobbet på Kungliga Operan. Jag gick i 7:an och det kom upp en audition-lapp på så stora allmänna tavlan då, anslagstavlan. Vi söker barn till George Bizets Carmen som ska sättas upp på Kungliga Operan. Audition sker på torsdag klockan 18. Så jag stannade och så stod jag där och bara, det här vill jag verkligen ha. Jag vill jättegärna få den här rollen. Och vi blev, jag tror kanske 10 stycken kids som blev uttagna att vara med på föreställningarna i ett helt år. Så jag spelade gatubarn i Carmen då på Kungliga Operan. Och det var Malena Ärman som var Carmen då. Så hon var typ en 27-28-årig snärta som gick runt och var skitsnygg. Det är hon fortfarande, men vi gick runt och totalt avgudade den här kvinnan. För att hon sjöng så bra och var så jävla snygg. Vi gick runt och så här tjuvkikade efter henne hela tiden backstage. Men det var jättekul att få jobba på operan och i sån tidigt sammanhang, eller i sån tidig ålder få komma in i det här sammanhanget och se kostymerna och det var liksom, det här ville jag hålla på med. Jag blev otroligt
förälskad i hela den världen. Hur gammal var du när du var med i Ondskan? Jag var 16 år när jag var med i Ondskan. Okej. Så det var efter det här liksom? Ja, det var det. Mm. Har du någonsin tvivlat på vad du ska hålla på med? Jag minns att i gymnasiet så var jag så här, ska jag hålla på med musik som artist eller ska jag bara vara låtskrivare? Och jag kände någonstans att det är nog kört om man ska hålla på och bli något popsnöre. Så här. Jag tror att då ska man bli upptäckt som 15-16-åring som Robin och något skivbolag ska ta hand om det här. Jag visste inte hur det funkar så att jag bara, det är kört. Jag ska bli låtskrivare, jag ska bli nya Max Martin. Liksom. Det var mitt mål. Så jag och min kompis Oscar, vi hade ett band. Vi var och lira och vi tyckte att vi var skitballa och vi försökte få lite så här skivbolagsdealar. Träffade Daniel Breitos någon gång när jag var 17-18. Han tyckte att vi lät för mycket som Steely Dan. Vet du vem det är? Ja. Otroligt så här västkust, soul, funk, slick, fusionmusik liksom. Sånt håller vi på med och så tänkte jag, nej men då sa han så här, gå hem och skriv popgrabbar, det är det som gäller. Jag bara aldrig över min döda kropp att jag ska hem och skriva 4-ackordslåtar, det finns inte. Men det tog så hårt. Så det låg under och grodde och så helt plötsligt kom jag och skrev så här poplåtar och spelade upp grabbarna i bandet och de hade gjort samma sak för de blev lite så här, ja men vi testar då, okej då. Och så blev det blev som en utmaning att skriva enkla poplåtar och det är där charmen ligger i med popmusik, att på ett enkelt sätt göra en väldigt bra låt. För att skriva en jazzlåt, en fusionlåt, det är bara spela svåra ackord och hitta en intressant melodi som är intressant för mig. Sen skiter jag i resten. Men det här ska funka för en bred publik. Det här är en utmaning. Fusion, då ska du också gärna byta taktart några gånger. Ja, visst. Absolut. Och du ska bara vara kunnig inom musik. 6/7 och exakt. Och då började jag skriva pop. Och jag skulle bli poplåtskrivare. Såg du upp till Max Martin då? Eller var det... Ja, det gjorde jag. Ja. Jag var inte så intresserad av Backstreet Boys eller Britney eller NSYNC. Men jag var intresserad av vem som hade skrivit låtarna bakom. Så jag vände på skivorna och bara, fan, vem är den här? Rami Jakob? Oh shit, vem är han? Vem är Carl Falk? Vem är Dennis Pop? Och vem är Jakob Schultz? Shit, vad är det för namn? Vad är det för lirare liksom? Så hade man hört talas om vilka skolor de hade gått i. Och Max Martin hade gått något år på Södra i alla fall. Jag gick på Södra Latin. Ja, precis. Jag undrar om inte han och alltså min kompis Alex Kronlund som också är med i det där gänget och Claes Åhlund, de träffades där. Typ. Ja, just det. Gjorde säkert. Och då var musikutbildningen bara 2 år på Södra. Men så jag bara, men jag ska bli en sån. Och sökte till en skola som heter Musikmakarna uppe i Örnsköldsvik. Kom in och tänkte att jag skulle liksom göra någon distanspluggning. För jag ville inte bo uppe i Övik. Samtidigt hade jag sökt Idol. Och så var jag lite så ambivalent om jag skulle göra Idol eller inte. Det var jag och Jonas som jag berättade om på körbänken. Vi ställde oss i kön tillsammans. För vi tänkte, men vi har sjungit hela livet ihop. Vi är väldigt samsjungna. Vi gör som en intern tävling. Ser bara vem som går längst. Och han åkte ut oförskämt tidigt. Så att jag kände så här, men det här är inte... Då är det inte kul längre. Hoppa av. Redaktionen hörde av sig och bara, nej men vi tycker du är rolig och intressant. Då kan inte du vara kvar. Ja, då sa jag, men jag har en utbildning som jag skulle vilja gå. Får jag plugga den liksom under tiden på distans? Nej, tyvärr. Du måste gå med oss eller så får du välja skolan liksom. Och jag frågade Jonas, vad tycker du? Ska jag fortsätta eller ska jag... För annars hoppar jag av. Det är inte kul. Han bara, nej, kör för fan. Och sen vår tredje gemensamma kompis Sebbe, han pushar som fan. Han bara, kör. Du kommer få resten ändå. Du kommer bli låtskrivare ändå liksom. Så kör på det där. Jag körde det spåret och blev liksom Danny Saucedo med svenska folket via Idol och fick den skolan presenterat för mig. Det var något helt annat. Hur man skulle ta media och helt plötsligt så skulle man bli allmän egendom och folk fick komma fram till dig på stan och recensera dig rakt upp och ner. Och det var väldigt konstigt. Helt plötsligt så kommer folk med tips och råd hela tiden och säger vad man ska göra och det var konstigt. Jag intervjuade precis Savan Kotecha som är... låtskrivaren? Ja, precis. Savan, okay. Ja, Topline
kille. Han är supervass. Ja, han är fantastisk. Då sa han att det här med att vara med i X-Factor eller Idol då, det är liksom att man helt plötsligt vaknar upp en morgon och så är man sjukt stark. Alltså man har så jävla mycket muskler, så kan man lyfta 300 kilo. Men man har ju inte gjort det tidigare, för det hände genom ett trollslag. Och så fick man alla de där musklerna och så ska man vänja sig vid det på något sätt. Helt plötsligt så ska du bara prestera från noll. Och... Ja, men precis. Och precis som du säger, att man blir Danny Saucedo med hela svenska folket. Det bygger i och för sig på att man är Danny Saucedo innan. Men alla får en bild av mig. Mm. Och så är den. För den allmänna bilden gäller. Det är inte vad jag, lilla människan Danny Saucedo faktiskt är. Om jag inte står med en megafon och måste hävda mig och säga vem jag är och hur jag är hela tiden. Utan folk bildar sig en uppfattning genom bilder, genom konstiga uttalanden som man säger för att man är människa. Ja, det blir jävligt skevt. Men jag lärde mig, tror jag, rätt fort att stöta ifrån mig rätt mycket. Och det gör ju saker med dig som människa, att du blir liksom lite... Jag blev introvert, minns jag att jag ville inte att så många människor skulle komma in i mitt liv. Jag ville liksom välja vem jag skulle. Jag blev mobilrädd, jättemobilrädd. Och än idag är jag lite så här, ringer det så svarar jag inte. Bästa polen kan ringa och jag svarar inte. För att jag har inte bett om att bli nådd. Jag hade så problem med att bli nådd ett tag. Så att jag ville verkligen att alla skulle smsa, och jag kan smsa tillbaka, för då kan jag välja när jag svarar, och det finns ingen som liksom äger min tid på något sätt. Jag blev lite skygg utav allt det där, men... Så du vill inte berätta, nu när du har chansen att nå 250 000 människor, du vill inte berätta vilket nummer du har och så? Nej. Okay. Nej, det tar vi nästa gång vi ses. Ja, jag fattar. Nej, men det var bara intressant när jag kollade tillbaka hur jag liksom har tacklat den här över en natt kändisskapet som jag utsattes för. Får man en backning av TV4 och produktionsbolag? Nej, alltså det fanns en psykolog som man kunde snacka med, en jävligt skön kille som heter Daniel, som jag tyckte om att surra med. Men det var inte liksom någon som hade förberett mig för det här livet. Och jag tror inte det finns någon som kan förbereda en. Det bygger på sunda värderingar och vem man är, alltså hur man är funtad som person. Jag kan ju inte svara för hur människor är, utan jag är som jag är, och jag tycker att det funkar. Och den jag ska tacka för, det är min mamma. För hon har fått mig att bli den jag är på något sätt. Det är ju att sätta någon så jävla dundersteroider på sin karriär. Och hoppa in i ett sånt program, ja. Absolut. Precis. Ja. Men finns det någonting med det som du ångrar? Nej, men det enda som blir skevt med ett program som Idol eller ett annat talangprogram, det är att du blir känd först. Du blir kändis. Och känd är ju egentligen en biprodukt utav någonting som du gör. Alltså, jag är känd för min musik. Jag är känd för min konst eller min skådespeleri. Då är man blir känd för det man gör. Men programmet producerar ju bara kändisar som inte är kända för någonting förutom att sjunga andras låtar. Så det är en problematik som du sen måste ta dig ur. Och det är inte så många som har tagit sig ur, med tanke på att Idol har funnits i 10-11 år. Alla människor som har sökt, alla finalister, vi är 100 finalister totalt, eller kanske 150 finalister genom alla år, säger vi. Och hur många är det som är kvar? Det är inte lika många. Och det är för att det är svårt att bli av med det här stämpeln som man får. Och... Idol-Danny. Ja, exakt. Idol-Danny. Och man blir lite... Jag vet. Jag kan se på mig själv objektivt. Och jag förstår att skivbolaget tänkte så när de signar mig. Ja, det här är en dagslända. Vi slänger singel på honom. Han släpper den. Vi tjänar kosing. Och sen är det över. Så tar vi nästa kille från nästa år. Och jag förstår. Jag fattar att det var så. Men jag kom mig fan på att det där kommer inte hända med mig. Så jag började ställa krav. Jag började visa framfötterna att jag kan skriva låtar. Det tog väldigt många möten innan de brydde sig om mina låtar. Och det som jag ville skriva och förmedla. Men de märkte väl att jag var ihärdig nog. Och tänkte fan, får väl ge honom en till chans. Och så var det singlar och ett album. Och sen var jag och Erik Segerstedt som var med i Idol samtidigt som jag. Han kom 2 och jag kom 6. Var ute på en promotion-turné. Och han var ute och promoterade sitt album. Jag var ute och promoterade min singel. Och då tänkte vi står på scen tillsammans och kompar varandra. Så våra fans tyckte det var jättekul. Och vi märkte att vi blir faktiskt starkare tillsammans.
tog en öl efteråt och så sa vi, ska vi inte köra något ihop? Ska vi en singel eller bara starta en duo? Vi blir ju faktiskt starka tillsammans. Absolut. Jag presenterade för min manager som då sa, alla goda ting är 3. Jag håller utkik efter en 3:e kille. Och då dök Mattias upp och det var ett namn som jag hade hört talas om via en vän. Och han sökte Idol och vi tyckte han var perfekt för gruppen. Så det blev att vi ringde upp honom och frågade om han ville vara med i en trio som skulle bli EMD. Och vi hade ingen aning om att det skulle ta sån jäkla fart som det gjorde. Vi tänkte bara damma av några gamla 80-90-talsklassiker. En låt som jag alltid älskat är så här, Cutting Crew. Den här Oh, I just died in your arms tonight. Just det. Och vi ville göra vi ville damma av de låtarna för en generation som hade missat dem helt och hållet. Men det började strömma in otroligt bra material från typ Jörgen Elofsson, Andreas Karlsson. Det blev stort intresse på gruppen och vi släppte första singeln mellandagarna 2007, All for Love, från bandet. Nej, det var Sting, Bryan Adams och var Rod Stewart. Ja, musketörerna, 3 musketörerna, hela den grejen liksom. Och det tog superfart, vi fick en 1, vi släppte en till låt, vi vann en Grammis för årets mest spelade låt. Eller årets låt. Och jag fick ett pris för If Only You. Så jag hade någon slags parallellkarriär samtidigt, solo med gruppen. Saker började hända och det tog bara fart. Och jag var inte beredd på allt det här. Det var ingen som var riktigt beredd på att det skulle gå så bra. Jag minns när jag träffade polare på stan, de såg så här förvånade ut med henne i luften och bara, vad hände? Fan vad kul, grattis. Och mitt svar var alltid, vi får se hur länge de går på det. Får se när de kommer på mig liksom. För jag trodde inte riktigt på det själv och ganska länge så trodde inte jag heller att det här skulle hålla i sig så här länge. För du sa så här att du mellan 20 och 25 så var du lite vilsen. Det här är dina verkligen. Och här började jag liksom tappa... Jag tror det finns olika sätt att tappa fotfäste på, men jag tappade nog fotfäste. Jag blev inte dryg, skulle jag inte påstå. Eller det är ganska svårt för mig att säga, men jag tror att jag tappade bort mig själv snarare. Jag var inte sann mot mig själv. Jag följde, helt plötsligt började jag klä mig annorlunda och jag skulle liksom jag tyckte om att vara popartist. Och drog på mig snabba jackor och färgade håret i massa olika kulörer och du vet, såg för jävligt ut ett tag. Men någonstans så tycker jag att det finns något kul med det nu i efterhand att bara, jag gick igenom den perioden. Fan vad kul. Men jag var inte medveten om att jag gick igenom den perioden. Nej, det är väl klart att det var. Nej, men man har ju någon slags bild om sig själv att man har superkoll hela tiden. Men man är ju bara den man är för stunden. Jag önskar att du hade kunnat se hur jag såg ut när jag var 21-22. Alltså, man ska ju inte veta det. Nej. Man ska ju få vara lite vilsen då. Problemet med dig var att du redan var känd då. Ja, och jag är jättetacksam att jag blev känd, i alla fall efter gymnasiet. Att det liksom inte var någonting som interferade med min utbildning. Eller de åren i gymnasiet tycker jag är otroligt viktiga. Hitta sig själv och liksom vad man vill syssla med. Sen tappade jag bort mig själv såklart. Men nu är jag nog tillbaka. Var du stökig och så eller? Alltså med... Under de här åren eller? Ja, precis. Ja, men det var jag nog. Absolut. Var det sex and drugs and rock'n'roll? Absolut, det var det. Jag hade med mig, vad var det? Mötley Crues självbiografi liksom. The Dirt. Ja. The Dirt som jag läste. Det var minst sagt bra för min själ. Men det var kul. Och nu har jag levt det livet liksom. Ja, inte riktigt Mötley Crüe livet, men Danny Saucedos tolkning på det. Jag förstår. Vad gör de andra bokstäverna nu för tiden? Erik är en av de mest talangfulla människorna som jag känner. Han sjunger otroligt vackert och rent. Skön röst. Han spelar gitarr som en gud. Han spelar piano som en gud. Och han skriver låtar som en gud. Men han är lite så här, får inte arslet ur vagnen. Och är en jävligt duktig golfare. Uh-huh. Så att han spelar golf och skriver låtar för sig själv. Och jag tror att han har väldigt hög prestationsångest. Så att han vill inte ge ifrån sig någonting. Så grym är han. Sen har vi Mattias som är en fantastisk producent och låtskrivare. Han har producerat Brinner i bröstet.
Vi har skrivit låtar ihop till mitt album som kommer. Och han skrev även Låt mig vara din soldat till Albin. Okay. Och allt material som Albin gör har Mattias varit med och skrivit. Jag förstår. Så han är flitig och grym. Så de finns kvar i ditt liv? Ja, absolut. Jag är gudfar till Mattias första dotter. Ja, vad roligt. Men det var liksom någonting som bara hände. Ja, men vi var inne på det här att ingen förbereder en egentligen för det här livet. Liksom. Det finns ingen manual. Sen finns ju managers och folk runt omkring som typ berättar om hur andra artister har haft det. Så man sa, okej, men så kanske man kan göra eller inte. Men det är ett jäkligt en märklig tillvaro jag har. Visst. Så är det. Det är också märkligt, fast jag är glad över det. Att så här, nu efter 200 Värvet-intervjuer så börjar jag känna lite flera människor som inte heller har något kontor att gå till. Nej. Men det är väldigt... Ja, för mig, du har väl i och för sig aldrig gått till ett kontor kanske? Nej, ett tag i 3:an på gymnasiet så var jag telefonförsäljare för Bredbandsbolaget. Okej. Hur gick det? Jag var en bra säljare, fast det är just det där. Jag tyckte det var kul att komma fram till folk när jag verkligen kunde förbättra deras situation. Om de hade någon mossigt gammal Telia-abonnemang som var dyrare så kunde jag, här kan jag faktiskt sänka din månadskostnad med 200-300 spänn. Kom igen. Nu gör vi det någonting åt det. Men om jag ringde någon som bara, men vi har, whatever, det här bredbandet, och så skulle jag egentligen bara försöka vara ful och sälja in mina grejer för att jag skulle få provision. Det hade jag svårt för. Jag förstår. Jag tror att jag är lite för ärlig. Presenterar du dig som Daniel Gabriel Alessandro? Ja, Daniel. Tjena, Daniel heter jag, ringer från Bredbandsbolaget. Okej. Ja. Inte alla namn? Nej, inte alla. Nej. Då hade de lagt på. Då hade de lagt på. Verkligen. Nästa år så har du varit albumartist i 10 år typ. Eller någonting sånt. Ja, men det har varit... nästa år? Ja, det beror lite på hur man räknar. Ja, jag var med i... Alltså, ja, exakt. Ja. Jag blev en offentlig människa nästa år. Ja, ditt artistskap ska vi säga. Så kan vi säga. Eller i offentligheten fyller 10 år. Nästa år. Kan man säga att din bästa tid är nu? Ja, det kan man säga. Absolut. Jag njuter och jag är otroligt lycklig i mitt liv. Jag är väldigt tacksam för det jag har. Väldigt lycklig. Och jag går runt och påminner mig själv om det väldigt ofta. Att jag har det otroligt bra. Du har väl grejer att gnälla över också? Det har man alltid. Det har man ju alltid, men man måste sätta saker i perspektiv till varandra. Det är, hur jobbigt har jag det verkligen egentligen? Alltså det är inte alls. Vilket är ditt största problem? Att få ihop tider och hinna med saker som jag ska göra. Jag är ganska dålig på att planera. Eller om du frågar Molly så är jag värdelös faktiskt. Men jag är väldigt impulsiv. Som idag så hade vi skulle ses, men det hade jag inte skrivit in i min kalender som hade strulat. Så jag hade bokat att jag skulle sitta med en snubbe nu och skriva på ett manus. Så han, en kvart innan jag kom hit, han bara, du, ska jag beställa åt dig? Eller du vet, den typ. Så jag bara, shit, jag är på väg till Värvet. Sorry, jag är dubbelbokat med helt och hållet, min kalender strular. Det är jag i ett nötskal. Jag hatar det med mig, men det är en dålig egenskap jag har. Men det är väl... Vad var det för manus? Jag vill ut i skolor och börja föreläsa. Okay. Och det här är en väldigt duktig retorisk kille. Liksom. Han vet precis hur man lägger upp tal och han ska hjälpa mig att strukturera det jag vill ut och hjärntvätta folk om. Jag förstår. Ja, vad bra. En föreläsningscoach typ. Ja, en vän till min bror som gick på Handels. Han är så här, en av de här killarna som på Nobelmiddagen presenterar nästa pristagare på olika språk. Han är jäkligt duktig kille. Martin heter han. Okej. Bra, jag ska ta hans nummer sen. Absolut. Jag tycker det är intressant det där med vad ens största problem är. Det är en ganska rolig fråga egentligen. Det är en väldigt viktig fråga, tror jag. Att ställa sig den. Vad är mitt största problem just nu? Idag, den här veckan eller månaden, det här året. Var är jag någonstans? Vart ska jag någonstans? När du tittar tillbaka på, för det är ju ändå rätt fascinerande, eller du har ju liksom, precis som du sa, du trodde, eller skivbolaget trodde kanske att de skulle få ge ut en singel med dig och sen skulle det vara bra, men du har ju gett ut typ, vad är det, 3 fullängdsalbum och 11 singlar. Med EMD så blir det 6 album. Och sen har jag väl släppt 10-12 singlar. Jävligt mycket grejer har du släppt i alla fall. Eftersom du ändå slog igenom ganska ung, är det mycket av det som du har gett upp som du bara, men vad fan, det där
det resonerar inte, alltså det finns ingen resonans i mig i det där. Jag bara tänker att så här, om du tänker på, jag inte vet jag, men Tokyo, att så här... Gud ja, idag och även då så Tokyo var första singeln och jag tyckte väl att den var så här, den är catchy. Jag kommer från jazz och fusion och funk, soul, R&B, hiphop. Alltså det var den världen jag kom ifrån. Att hålla på med tuggummi-pop, det var ju något helt nytt och jag tänkte, vi kör, det är kul, varför inte? Jag får en chans att göra det. Skulle de ringa nu från One Direction, säger vi, och bara, du får bli nya medlemmen. Jag hade hoppat på bara för att det är en sån jäkla kul grej att kunna se att man har gjort. Jag hoppar med i världens största pojkband. Världens största, större än Beatles, fattar du? Det är såklart jag hade tackat ja. Men jag hade fått lägga ner andra saker, som min egna karriär till exempel. Men Tokyo tyckte jag var väldigt rolig, jag körde på. Andra singeln var jag inte alls nöjd med. Där höll jag på att bli av med skivkontraktet för att jag var så jävla jobbig att ha att göra med. Jag kommer ihåg min A&R sa till mig, Jocke Stenhammar, han bara, fan du är den absolut jobbigaste artist jag någonsin jobbat med under mina 15 år på skivbolag. På vilket sätt var det jobbigt? Nej men jag ställer krav, jag sa så här, jag tycker inte om den här låten, jag tycker inte att den är bra, jag tycker inte att den speglar det jag vill säga. Jag vet inte, just nu vill inte jag prata om Play for the girls and for all the good times. Och det var bara massa tjejnamn som jag gick runt och så här flirtade med. Jag vet inte, ja, jättekonstig låt. Och videon är helt hysterisk. Ibland brukar jag dra på den med mina kompisar och bara skratta. För att den är så otroligt konstig. Jag springer runt på shorts och någon konstig tröja. Så här. I militären så har de någon... Du vet, de som spelar på trummor och symfonidelen av armén, eller vad ska man säga? Ja, just det. Musikpluton. Alltså, musikkåren typ. Ja. Alltså tänk en musikkårsjacka. Du kan söka på Played for the Girls så kommer du se vad för märklig kostym jag har på mig. Och det valde jag själv. Det är typ någonting som Alexander Bard skulle kunna ha på sig, tror jag. Vidrig låt. Förlåt Jonas som skrev den här låten, Jonas von der Burg. Men det var liksom ingen låt som jag ville köra. Och då sa jag var i Finland just då på en liten så här veckoturné med en tjej som heter Velvet, Jenny Pettersson, Velvet. Och vi var i Finland en vecka och hade någon turné på massa nattklubbar. Och så ringer skivbolaget då och säger, ja men du måste släppa den här till sommaren. Och då sa jag vill inte. Nej, men då är du utan kontrakt. Då river vi kontraktet. Jag bara, ja, bra, klick. 10 minuter senare så ringer min manager som fortfarande har stammat så här, vad är det jag hör? Danny, alltså du måste gå med på vissa grejer. Och här kommer ett citat som han har sagt, som jag får använda ibland. I den här branschen, Danny, så måste man ibland dra ner byxorna för att dra upp dem igen med lite mer kosing i fickan. Åh, herregud. Och jag brast i någon slags hysterisk skratt, panik, för att jag förstod att jag var den här produktkillen liksom, som skulle behöva gå med på de här tråkiga sakerna som jag inte ville. Det blev att jag släppte den här låten. Jag fick väl någon så här radiohit med den. Ja, det står att den var nummer 1 i Sverige. Ja, visst. Det var den etta. Men sålde guld. Ja, den sålde guld. Och jag tyckte inte om den. Och jag tyckte att den var så här sjuk. Att bara, jag vet inte, jag relaterar aldrig till den. Men den funkar. Och ibland så får man väl lyssna bara på skivbolagen om det är så att man ska hålla karriären uppe. Men ibland så gör man saker som man inte vill. Den är inte brinner i bröstet om man säger. Nej, gud. Det är nästan för ärligt faktiskt. Du ser ut som Björn Gustafsson i videon. Tycker du? Ja. Vilken Björn Gustafsson? Alltså den yngre. Ja. Den snygga komikern. Ja. Ja. Det var väldigt bra för honom nu i LA. Gör det? Ja, kul. Vi träffades på The Grove. Bara så här, jag och Molly hade varit och kollat på bio. Så kommer han ut. Han hade precis landat och var lite så här... fan, vad ska man göra här då? Och så här, god. Ja. Vi tog varandra stummer. Jag försökte mässa några gånger få med honom på några kalas. Men du svarar aldrig, Björn. Du svarar aldrig. Nej, jag förstår. Han är svår. Han är väldigt varm och fin. Ja, jättefin. Men han är ju svår. Alltså, jag har ju försökt få med honom här 100 gånger. Det går ju liksom inte. Men man kan, som han gillar att prata om, eller i alla fall gillade att prata om, vi körde stand-up på Norra Brunn samtidigt en gång. Det pratade om så här, du vet, Clash of the Clans och sådana grejer. Alltså så här mobilspel. Ja, det tycker jag. Ja, så det kan vara tips. Jag fick igång honom en gång. Vi träffades på en bro i Malmö.
Och då presenterade jag ett projekt som jag hade. Jag hade en dröm om att dra ihop några artister och göra en kväll. Och jag ville att han skulle vara med i den här sammansättningen då. Och vi skulle göra roliga filmer. Och jag bara kastade 2-3 rader på honom. Och han gick igång som fan. Och började spinna på idéer. Och så kan man göra så här. Och det kan bli, vad kul, vad roligt. Så här. Och det var så kul att se hur kreatören kom igång. För annars är han väldigt privat. Kul kille. Och så han bara, men både jag och min bror tycker om det. Det är väldigt kul. Men sen drog han sig ur, eller? Ja, eller det blev aldrig av. Så. Nej, jag förstår. Ja, hur som helst, apropå den där Play It for the Girls, sa du att... Man måste dra ner brallorna. Nej, men du sa någonting om att det var liksom inte där du var i livet. Och det var väl egentligen det jag menade med när du tittar tillbaka på din så här produktion om... Vad är det i den som du känner så här, men vad fan, det här är jag? Alltså allt förutom den låten kanske. Och någon annan låt här och där på något album som slank in, som jag inte skrivit. Det är väl det. Det är väl mest det. Låtar som jag inte skrivit har jag svårare att relatera till. Av naturliga skäl, det är såklart. Men ibland så måste man fylla ett album. Och då kom det in låtar som inte var dåliga, utan det var bra. Men fortfarande så känner jag, men det här har inte jag skrivit. Det är inte, jag kan inte befästa mina känslor i låten, i melodin, i texten liksom. Jag har ju en son, en 6-åring. Han, In the Club, har ju snurrat här ganska mycket på så här, barnkalas och sånt. Jag kan tänka mig att du har eller i alla fall haft en ganska ung publik. Det stämmer, absolut. Jag tror att det var mitt bokningsbolag som hade tagit fram det var någon undersökning om vilka är mina fans. Och då var det tjejer från typ 12-13 till kvinnor upp till 60. Alltså flickor var majoriteten, och sen från 13 till typ 60. Så det var otroligt spridda skurar. Alltså, de som hörs mest och syns mest, det är såklart tonåringarna som vågar ta för sig och stå längst fram och skrika. Men hela den grejen har börjat ändra på sig. Så det är tjejer i min ålder och äldre. Och jag tror de yngre kanske finns kvar på något sätt. Men jag tror inte att min nya svenska musik kanske tilltar dem lika mycket. Du och Molly drog till LA. Ni kom dit med en dröm om att så här, ja, men nu gör vi den här grejen. Nu har vi erövrat Sverige, men nu tar vi... Nu jävlar, nästa territorium. Exakt. Aha. Och som att ni kanske båda lite grann ruttnade på hela den grejen. Och nu kommer du hem och sjunger dessutom på svenska för första gången. Det är verkligen att... Det är som att du är superavtänd på hela... Det är massa parallella resor som har hänt här samtidigt. Så man måste förstå att när jag bestämde för att dra till USA... Det är något som jag egentligen haft i bakskallen alltid när jag var liten. Jag ska bli världsartist. Varför ska jag nöja mig med att vara artist på ett ställe? Jag vill nå ut till alla. Så tänkte jag. Rimligt. Exakt. Mycket vill ha mer. Skitunge liksom. Så det låg i bakvattnet. Och sen, det här var 2011, 12 när jag gjorde Amazing. För mig tog det väldigt hårt att bara komma tvåa. För jag rent mentalt, jag visualiserar alltid. Jag hade en dröm om att komma till Sydamerika. Och då tänkte jag, men jag gör Melodifestivalen, skriver en glad, positiv låt som handlar om egentligen min tro. Gör ett ballt nummer, tar mig från Sverige till Europa, gör ett intryck i Europa, kanske inte vinner, men gör i alla fall ett tydligt intryck i Europa som gör så att Spanien får upp ögonen för mig. Och då väljer jag att liksom hänga i Spanien ett tag och göra min musik där som smittar över sig till Sydamerika kanske upp till Miami och USA. Vi får se. Det var min långsiktiga plan. Men den sprack ju i Globen. Loreen vann med all rätt. Fantastisk. Helt underbar. Hennes version på Euphoria, hennes framträdande. Och sen vann hon i Europa också med all rätt. Jag tyckte hon var enastående. Men något hände ju där med mig att jag kom inte iväg och jag gick in i väggen. Jag blev otroligt deprimerad faktiskt. Ställde in allt. Jag skulle ut på turné. Jag hade inte lust. Mådde dåligt och ifrågasatte mig helt och hållet. Och så blev jag lite så här, men fan. Kan man säga att det här var ditt första riktiga bakslag? Absolut. Och det ska komma till det sen. För det här är det absolut viktigaste som hänt i mitt liv. Även fast det är att komma två i Melodifestivalen. Det är ju personligt, det är liksom känslorna som är det viktiga. Inte själva anledningen, vad det var som fick det att göra. För det låter ju helt befängt. Men för mig blev det väldigt hårt att inte vinna. Vinnarskallen i mig ville
komma vidare. Jag ville vinna. Jag hade min plan som bara sprack. Jag låg i min säng, blev sjuk, hade feber, skaka och bara nu får det räcka. Nu drar jag härifrån. Och planerade jag egentligen till hösten dra till USA. Men då hade jag precis innan sommaren börjat fått ett samtal av Christer Björkman och han frågar, vill inte du göra Melodifestivalen som programledare? Och då kände jag så här, fan vad kul. Fan, måste vi komma med den här frågan nu. För det är en stor grej, jag kommer inte få frågan igen. Om jag ska göra det någon gång så är det nu. Plus att jag hade fått någon ganska bitter vinkling i media efter att Loreen vann. Som att jag var missundsam. Var det för att du sa det? Nej, men jag sa att jag tycker att jag borde vunnit. Ja. Får man inte säga det eller? Mm. Nej, såklart jag tycker det. Jag tycker att det borde vunnit. Jag ville vinna, såklart. Tycker du hon är dålig? Nej, verkligen inte. Jag tycker hon är svinbra. Hon vann och hon gjorde jävligt bra. Och hon vann till och med i Europa, så obviously. Men jag var... Men om du fick välja mellan att hon skulle vinna och att du skulle vinna, det är såklart. Ja, du hade valt det. Ja. Självklart. Jag tror alla skulle svara ja på den frågan. Återigen rimligt. Ja. Men jag fick en bitter bild i media. Polare kunde säga till mig så här, morsan ringde och frågade hur du mår. Jag bara, varför då? Nej, men att du verkar så här arg och sur. Jag bara, va? Jag är inte arg och sur. Men jag var kanske ledsen och inåt liksom. Men det var ingenting som hade kommit ut med det. Men det bilden kände jag bara var så här, det här är ganska svettigt. Det här måste ändras. Så jag fick möjligheten att då göra Melodifestivalen som programledare. Kände, men då kanske jag kan bara visa vem jag är. Få göra mellanakterna som, det var liksom kriteriet. Om jag får ta hand om mellanakterna så kan jag väl läsa lapparna också. Medan Gina är programledaren så får jag hålla i spexet däremellan. Deal, vi gjorde det svinkul. Jag fick tummen upp. Eller folk tyckte väl att jag kollade i mina manuskort mycket. Men fan, skaffa en prompter för helvete SVT. Direkt en vecka efter Melodifestivalen var slut så drog jag till LA och gjorde det jag ville göra ett år tidigare då. Gina Dirawi, hur var det att jobba med henne tycker du? Fantastiskt, hon är underbar. Väldigt härlig, en grubblare. Hon är väldigt härlig och frågvis. Jag tycker om att hon är liksom, hon drar sig inte för att ställa frågor som kan liksom typ bli lite känsliga. Jag gillar det. Okej, men så då hamnade ni i LA till slut. Exakt. Och då, för att liksom förstå vad jag är då i mitt huvud, då är jag ganska nedbruten. Jag mådde inte så bra under perioden fram till... Jag mådde faktiskt skit under hela Melodifestivalen. För att mitt 10-åriga förhållande med min flickvän hade tagit slut. Jag hade gått in i väggen, höll sken av att vara någon härlig person. Och pratar du med en psykolog så det klassiska en deprimerad människa gör är att försöka ändra sitt utseende och låtsas inte vara liksom sig själv. Jag färgade håret brunt, mina ögonbryn bruna. Jag solade en massa solarium. Jag såg inte ut som mig själv. Om du tittar på klippen ifrån Melodifestivalen så är inte det där jag. Jag gick ganska mycket problem inuti. Så jag mådde skit. Och LA blev en flykt ifrån mig själv. Och någonting att sätta fokus på. Så att jag jobbade jävligt hårt i LA för någonting som jag trodde att jag ville. Det blir en kognitiv dissonans när jag når mitt mål men inser att det inte är det jag vill göra. Så hela livet så har jag strävat efter någonting. Står där med pennan i handen, ska skriva på kontraktet och känner bara, fan, det här är inte det jag vill ha. Det är som ett exempel, jag vet inte, du sprang runt på skolgården, var jättekär i en tjej i flera veckor eller månader och till slut så säger hon ja. Då är det inte lika kul längre. Den principen liksom. Och jag backade och kände, det här är inte det jag behöver. Men jag behövde godkännandet. Vad ska man säga? Jag behövde det för mitt självförtroende. Att jag tog mig från Sverige till USA, fick ett skivkontrakt. Det var det jag behövde. The recognition. Sen kunde jag åka hem. För hade jag stannat här och vaknat upp som 40-åring och bara, fan, jag kanske skulle fixat det om jag bara hade dragit. Alltså, ingen vet vad som hade hänt. Men nu, för mig själv, så nu kan jag liksom dra mig tillbaka i lugn och ro. Och under tiden i LA så fann jag mig själv också. Jag fann mig själv, jag insåg vad som är viktigt i livet. Inte att vilja ha mer, som jag trodde. Utan att bara finna sin plats. Du behöver inte nöja dig kanske, nödvändigtvis. Men du kan hitta en harmoni. Ett lugn. Och LA blev en väldigt spirituell resa för mig. Jag hittade
mig själv genom meditation, genom yoga. Jag hittade mig själv genom att gråta och ta upp mina problem för mig själv. Jag var perioder ensam i LA också, när Molly var hemma och jobbade. Som jag liksom gick runt och jobbade i huvudet. Och det var där i den processen som jag började skriva av mig på svenska. Så för 2 år sedan så började jag skriva låtar på svenska. Men det höll jag tyst, för att jag var i LA för att skriva låtar på engelska och spanska. Men det här vill inte jag berätta för de som jag jobbade. För det där var ju liksom att vara lite otrogen i mitt jobb. Det där är ju något som tar fokus ifrån det som jag verkligen ska syssla med. Och det dröjde 1 år innan jag spelade upp. Jag bara, lyssna på det här, det är bara kul. Alltså, det är inte på riktigt, men lyssna. Och de gillar det som fan. Jag spelar upp det för Pierre Garami som jag jobbar med. Och sen för Thomas Löv som jag också jobbar med. Mitt management, liksom spela upp det. Och de bara, fan det här är ju bra. Vad tänker du med det här? Jag vet inte, sa jag. Men jag visste precis vad jag ville. Det var ju att få komma hem och presentera den musiken. Och den musiken är ju jag. Det är ju mina personliga tankar. Sorgliga som glada. Det är mitt sätt att se min värld på liksom. Och jag förstod inte varför ska jag byta bort Södermalm, mamma, Molly, brorsa, mina vänner för mer pengar, mer fame, mer followers. Jag vet inte, vad är det jag är ute efter egentligen? Jag har ju jobb i Sverige, jag har lägenhet, jag har allting där. Jag behöver inte mer. Så länge jag kan betala hyran och liksom köpa mat, så då ska jag vara glad. Och det var det lugnet som infann sig. Konstigt nog i LA, som en stad som andas panik. För alla vill någonting så jävla mycket. Det är inspirerande att vara där. Folk är drivna och saker och ting händer. Men samtidigt så det finns det är liksom rädsla och panik i luften hela tiden. Och jag kände bara att jag behöver inte vara här, för jag har inte panik längre. Jag trygger mig själv. De här åren som vilsen kille som inte mådde så bra egentligen. Det är över nu. Och hem. Och ditt kontrakt där då? Vad hände med det? Det rann ut i sanden. Okay. Jag bad Pierre skriva något kryptiskt mejl. Vi är hemma i Sverige en stund, så får vi se vad det blir av. Jag vet inte om jag kanske vaknar imorgon och får någon ryck och bara shit, vi drar igen. Jag säger inte aldrig, men just nu så känner jag att jag vill vara ärlig mot mig själv och i den musiken jag gör. Det här är första gången som jag släpper in människor i mitt liv. Dessförinnan har jag skrivit låtar där jag bjuder upp till dans egentligen. In the Club eller Amazing. Folk lyssnar och tar det väldigt enkelt. Det är ingenting som bjuder egentligen så mycket på mig. Om man inte... Ja, Amazing är i och för sig en väldigt djup låt, men i en kostym utav Blink och Melodifestival så försvinner allt det här djupheten i låten. Men det finns för första gången nu med den svenska musiken ett sätt att lära känna mig och den jag är faktiskt. Och det tycker jag är intressant. Jag har aldrig vågat det tidigare. Jag har inte varit mogen nog att släppa in folk. Kanske också för att jag inte riktigt vet vem jag är, men fram tills nu. Grattis. Tack. För du vet ju inte nu heller. För stunden. Ja, lite mer. Mer än förut i alla fall. Ja. Men jag tror man måste vara med om lite skit. Man måste få gå igenom några sorger. Och just det här med hit rock bottom. Jag liksom föll. Det var mitt första bakslag, sa du. Och det är så nyttigt för människor att få ett bakslag. För det är där du lär dig. Det är genom dina förluster eller dina misslyckanden som du verkligen lär dig. Det låter så klyschigt, men det är bara för att det är sant. Just. Berätta om din gudstro. Har du alltid, för du är ju relativt öppet kristen, eller? Mm. Ja, så här är det. Jag växte upp i katolska kyrkan med söndagsskola, med en väldigt troende mamma. Hon är katolik, pappa är katolik. Och jag blev liksom, hjärntvättad. Man blir ju uppfostrad att bli kristen. Jag valde ju inte katolicismen, utan jag blev ju infödd i den. Jag trodde länge att jag var katolik. Jag trodde länge att jag var kristen eller religiös. Jag insåg väldigt tidigt, vid 15 års åldern, att tro och religion, det är 2 vitt skilda saker. Men jag vågade inte säga det. Jag kommer ihåg ett konfirmationsläge jag var på med katolska kyrkan. Prästen skulle typ iväg. Så fick vi 7-8 personer som vi satt i ett rum. Vi fick vara själva och så frågade vi varandra så här: ber du? Ja, jag ber.
Jaha, gör du också det? Ja, jag ber. Ber alla? Ja, alla ber. Ja, jag ber också. Hur ber du? Hur gör du när du ber? Nej, jag ligger i sängen och tänker på allt jag gjort idag. Jag tänker på, har jag varit dum idag eller har jag gjort något bra? Och kan tänka, hur kan jag göra något bättre? Och andra bara, va? Nej, jag går ner på knä och pratar med Gud. Jag bara, men vad säger du då? Ja, men jag säger, hej Gud. Hoppas du mår bra. Så här, snacka med Gud. Jag bara, okej, hur gör du då? Nej, och så svarar jag bara, nej. Jag pratar med Gud och typ ber honom att se över min familj och se mina vänner och liksom inte låta mig falla i så här, dumheter. Aha. Och där insåg jag att alla hade sitt sätt att be. Alla hade sitt sätt att tro på Gud. Och då bara, men kan det vara så att det finns lika många sätt att se på Gud och tro som det finns människor? Så varför ska vi alla enas under ett paraply? Varför ska vi alla ha en och samma bild av någonting som faktiskt är väldigt personligt? Ens tro. Och det var något som jag gick ut och grubblade på väldigt mycket. Under tiden så sjöng jag då i Katarina kyrka. Och i Katarina kyrka så har de en ungdomsverksamhet som heter Kyrkans unga. Och jag hängde där för att många polare hängde där. Min brorsa hängde där. Och jag kom in i svenska kyrkan. Och blev konfirmandledare där. För jag tyckte att det var mer avslappnat. Det var mer sund inställning inför religionen eller tron än vad det var hos katolikerna. Det var liksom ganska bakåtsträvande, strikt och hårt och tråkigt. Och jag förstår inte varför man ska ha tråkigt i sitt liv. Jag förstår inte varför man ska vara så här, du får inte ha mössa på dig, upp med skjortan, fan, kom igen, se bra ut, fixa det. Man fick inte säga fan, man fick inte svära. Varför då? Varför får inte jag vara som jag är? Det fanns för mycket regler. Jag bara lägga av, chilla. Och i svenska kyrkan så fick man göra precis vad man ville. Det var pingis, det var vi satt och spelade kort och avslutade varje kväll med en andakt. Sjönglåtar, musik, perfekt för mig. Så jag började så här jämföra de här två religionerna, de två förgreningarna inom kristendomen, katolicismen och protestantismen. Fan, det här är helt vitt skilda saker. Vi pratar om olika grejer. Jag började läsa lite om teologi. Jag tänkte kanske ska bli präst. Jag är jätteintresserad av det här. Och min mamma hemma som pratar mycket med Jesus och har varit otroligt sökande hela sitt liv. Jag också sökande. Jag kände det är någonting som jag inte riktigt får svar på. Och jag kände väl egentligen när jag flyttade till LA och genomgick min egna transformation liksom, från att vara deprimerad och bygga upp mig själv, applicerade jag då spiritualism mer. Jag är jättetroende. Men jag är inte religiös längre. Jag kan inte ställa mig bakom en religion och säga ni har rätt. Jag kan inte ställa mig bakom Miljöpartiet och säga ni har rätt. Jag röstar grönt. Vi värnar om miljön. Men det finns saker som jag inte håller med om. Det finns saker i Vänsterpartiet som jag inte håller med om. Men vissa saker håller jag med om. Det finns saker i Moderaten som jag diggar också. Men det är så här, jag kan inte ställa mig bakom er. För ni har inte all rätt för mig. Det funkar inte. Så varför ska jag tillhöra ett samfund när jag kan bilda mitt egna samfund? Jag kan bilda min egna kyrka inne i mig, i min bröstkorg. Liksom. Jag kan ha den här. Och meditera. Jag kan hitta mitt sätt som fungerar för mig. Och det ska inte behöva appliceras på någon annan. Men den här spirituella resan som du pratar om. Alltså, hade du någon hjälp eller träffade du någon? En polare i USA. Faktiskt en svensk kille. Vi fann det tillsammans på något sätt. Jag har alltid varit otroligt intresserad av kosmos, hur det fungerar, förhållandet mellan planeter och solsystem och galaxer. Och jag försökte liksom sätta mig in själv i det här sammanhanget och började söka på nätet om astronomi, astrologi, kvantfysik, förstå sammanhanget. Och eftersom jag är väldigt dålig på matte tycker jag själv, så fungerade det för mig att se matematik i former istället. Geometriska former som gyllene snittet. Man ser... Så jag ser att du sneglar lite på min arm. Det är hexagoner som jag har intatuerat här med The Flower of Life, som är ett mönster som är det är sakral geometri, kallas det sacred geometry, som jag förlitar mig på det. Jag tror att det är ett system, ett matematiskt geometriskt system som man kan applicera på hur världen är uppbyggd. Gud är något som vi har hittat på. Gud var inte här innan oss, utan Gud har vi formulerat fram själva. Och sen har vi personifierat den här människan. Och det är fel, för det är ingen han och det är ingen hon.
Det är inte någon, utan det är bara en kraft. Så när jag säger Gud, vilket jag nästan slutat säga, för det är ett ord som har laddats med så mycket så att det är förbrukat. Jag vänder mig till universum. Jag vänder mig inåt. Jag är ju en del, allt du ser här är från Moder Jord. Moder Jord är en del utav kosmos. Jorden är sammansatt av solar som exploderade för miljarder år sedan. Vi är del av kosmos. Vi är sett att hur kosmos upplever sig självt. Så varför ska jag vända mig till en fabricerad gud som bor uppe bland molnen och har skägg och ser exakt när du runkar och inte runkar? Jag känner bara att det är idioti. Påven har en rolig hatt. På påsken har de lila på sig. Jag är ledsen. It doesn't work for me. Det funkar inte. Det finns fantastiska saker som står i Bibeln. Och jag brukar mer än någonsin, lustigt nog med tanke på att jag har blivit sekulariserad eller jag slutar vara religiös, så citerar jag Bibeln oftare än någonsin nu. För att det står massa bra grejer där. Men jag gör inte i ett religiöst syfte, för jag tycker inte att folk ska bli religiösa och ställa sig bakom ett led, utan jag vill att folk ska hitta sin egna religion inuti sig själva. En trygghet, bara förstå sammanhanget. Hur långt är ett snöre? Var är du på snöret? Är det högt upp? Är det långt ner? Eller är det till höger eller vänster? Vem är du? Du måste se dig omkring för att förstå vem du är. Och du måste säkert få ett par örfiler i livet för att komma någonstans. Jag fattar inte riktigt vad geometrin kommer in. Geometrin är den matematiska uppbyggnaden, eller ska man säga den visuella matematiken. Hur matte ser ut visuellt. Och förhållanden mellan, har du talat om Fibonaccis, det gyllene snittet? Ja. Där 1 plus 1 blir 2. 1 plus 2 blir 3. Man tar det föregående talet och adderar då med resultatet. 1 plus 1 blir 2. 1 plus 2 blir 3. 2 plus 3 blir 5. 3 plus 5 blir 8. 5 plus 8 blir 13. Och så vidare och så vidare. Och det är ett sätt som plantor växer upp. Kosmos eller våran galax är uppbyggd på det sättet. Du kan se det här i fingrarna. Den plus den blir den. Den plus den blir den. Den plus den blir den. Och så vidare. Örat, du kan se det i en whirlpool, vad heter det? Virvelström. Just det. Du kan se det i kottar, du kan se det i granar. Det finns överallt. Det är matematisk uppbyggnad som hela vår tillvaro egentligen är uppbyggd på. Och då blir det så här, ja, det är kanske det som är gåtan, eller hemligheten. Så jag går runt och tänker, vad fan är meningen med livet hela tiden? Och hur kan jag applicera det här? Och jag vill bara förstå saker. Så jag sitter och nosar och läser och skiter i att försöka ta en bok som finns och det här ska du tro på. Det heter Bibeln, varsågod, tugga och svälj. Jag köper inte längre. Religion har fungerat. Incitamentet för religion är fantastiskt. Men maktmissbrukare har i religionens namn bara sabbat det. Det är det vi måste bort ifrån. Det funkar inte längre, det är inte hållbart. Men det håller ju människor, alltså det finns ju någon samhällsstruktur som har kommit fram där utifrån. Och man har kommit fram till att skaffa regeringar. Och allt kommer ju från en religion, en kyrka där människor samlades. Och det är något som jag kan faktiskt tycka är synd, att kyrkan har försvunnit i ett sekulariserat land som Sverige. Det fanns en punkt där alla samhällsklasserna möttes och lyssnade på någon slags bra värderingar som kom ut från prästen. Rika som fattiga möttes i kyrkan. Men den platsen finns inte längre. Det tycker jag är synd. För ett bra möte där människor får höra och se varandra. Men annars så tycker jag att någonstans att religionen gjort sitt. Kanske. Det är kanske lite hårt att säga. Jag tar i alla fall avstånd ifrån det. Sen tycker jag fantastiskt att människor kan känna som trygghet och lugn och kärlek i det. Och det finns kärlek och fantastiska saker i det. Men för mig funkar det inte längre. Min mamma är ju fortfarande väldigt troende och vill att jag ska gå till kyrkan med henne. Men jag känner en vördnad om jag går in i kyrkan och sätter mig där. Men det är mest, det är som en påminnelse för hur lite människan är. Och hur massivt och bara, hur enorm skapelsen är. Allt ifrån klorofyll, hur allt fungerar, till Instagram. Alltså det är så sjukt brett och stort livet där. Och jag tycker inte man kan bara säga här, läs boken så fattar du, det här är livet. Så är det inte. Livet är vad det är, och lev ditt liv och skapa din egna verklighet. Så tänker jag. Bra. Ja, jag är glad för din skull att du har kommit till den här insikten. Också, det hade varit jobbigt tycker jag att du, om du hade varit troende
katolik för att jag antar att du hade levt i synd då. Otroligt mycket synd. Och det är ju jättetråkigt för alla katoliker där ute som faktiskt lever i synd. Hela tiden. Det är något så här elakt överjag som hela tiden naggar på något. Det är något som jag faktiskt känner igen i mitt liv. Jag har alltid haft så här lite dåligt samvete inför Gud. Jag har levt i dåligt samvete. Och nu gör jag inte det. Och jag är så lycklig över det. Att det har släppt. Jag tror att väldigt många lever oppressed. Förtryckta, så heter det. Just det. När kommer din skiva? Blir det ett riktigt album? Det blir ett riktigt album. Inte fysiskt, för det har väl skivbolagen slutat med. Men i höst, i september tror jag. Det är 12 låtar eller någonting 12 sånt. år. Härligt. Vill du rekommendera något? Guidade meditationer. Vem tycker att jag ska intervjua i Värvet? Jag skulle vilja att du intervjuade Graham Hancock. Han är en forskare inom ancient civilizations. Och han pratar om... Han är så här expert på Stonehenge, på pyramider, på tidigare civilisationer och vad för typ av teknik de hade och vilka vi är. För jag tror att vi är ett folk som lever och som lider av amnesia. Vi har ingen koll på vilka vi är. Visst, vi kanske är någon evolutionär produkt utav apor, fast det är någon pusselbit däremellan som fattas. Och han har stenkoll. Det är svinkul att lyssna på hans TED-talks eller hans podcast som när han är med i Joe Rogans podcast och så. Han är sjukt intressant. Tack så hemskt mycket för att du kom hit och såna grejer. Tack snälla för att jag fick komma hit och såna grejer. Det var det. Och det är så härligt med en människa som faktiskt kan byta åsikt. Det är underbart. Det var ju det Stefan Einhorn efterlyste så sent som i förra avsnittet av Värvet. Och så blev det så fint att Danny kom hit och just berättade om det. Ja, jag pratar givetvis om hans gudstro och det där. Hur som helst, tack så hemskt mycket för att du lyssnade. Tack Lovisa Olsson som klippte och redakterade. Och tack Acast för distribution. Jag hoppas nu att vi ses på Gotland. Jag åker dit på onsdag och förbereder. Och sen är det alltså show